uppgift 8, rektangel A. Kanske kan vi infoga den. A och B ser vi. Och rektangel 2 har vi lite större, lite längre längd, så. Men hälften så. Så kanske. Okej, så det här är A. Det här är B. Det här är 3A. Det här är 0,5B. Det är visat att arean av rektangel A, rektangel B är 50% större än arean av rektangel A. Så vi räknar först arean av rektangel A. Jag kan kanske ta en annan än denna så här. Så arean på den här är AB. Och här arean på den här, vi kallar för rektangel B, är 3A multiplicerat med 0,5B. Om vi räknar det nu, det är 1,5AB. Som du ser nu är att om vi kallar AB som är 100% därför vi har en gånger egentligen där. Så det här är 100% AB. Och vi har B, orient till B är 150% AB. Eller vi kan göra så här. Om vi har B, oj, vi ser inte den nu. Om vi har B dividerat med A så ser vi att vi har AB, nej, 0. Nej, inte nå. Förlåt. 1,5 ska det vara. 1,5 AB dividerat med AB. Så är det 1,5 jämfört med 1,0. Och det här är 50%. Hur kan vi göra också är att vi har, om vi jämför B större än, så har vi jämför med, om vi jämför med 1,5 minus 1,0 dividerat med, jämför med A, så, så har vi 0,5 dividerat med 1,0. Det är 0,5 större, eller 50% större. Det kan man göra det också. Eller som ni ser, om A är 100%, som ni ser här nu, jag hoppas att ni ser det. Om A är 100% och B är 150, som ni ser nu att B, den här rektangel B, är 50% större än A. Eller den som ni har lärt er i procent, som är, kan använda skillnaden mellan A och B. Dividerat med den som vi jämför med. Vi jämför med A. Som är 1,0. Det kan vi också använda den.